när du har stöd i benet och så trycker du till. Men direkt! Där ja! Direkt! Direkt. Jag tycker han är helt otrolig. Hej! Åh! Skämta lite! Nej! Bra Tim! Och så ner med kroppen! Oj! Det här är galen alltså. Men. Kör! Mina damer och herrar, varmt välkomna till en speciell video. Ja, idag så har jag fått förmånen att intervjua inte bara en, inte bara två, nej tre styckna Bergvall. Ja, de är faktiskt tre styckna. Och vi kommer faktiskt träna innan. Jag har en speciell gäst. Sveriges absolut bästa ungdomstränare och Djurgårdens sportkoordinator Peter Kisveludi. Läget? Mycket bra, mycket bra. Det är ju en fantastisk dag. Tim vet ju inte om det, men jag vill att han ska vara med i challenge. Nej, men jo, för fan Tim, det är självklart. Nej, vet du vad? Jag tycker vi kör nu. Varmt välkomna till Vilka är bröderna Bergvall? Nu kör vi! Theo, den äldsta brorsan, 04, 19 år gammal, spelar som högerback för Djurgården. Den här säsongen gjorde han sin debut i Allsvenskan. Hans styrkor, han är extremt snabb, bra teknik, fin styrka men även en fantastisk spelförståelse. Lukas, han är den näst äldsta i ledet, 06, 17 år gammal och spelar som innermittfältare i DIF. Han är jagad av United, Feyenoord, PSV Eindhoven, Monaco, Basel, Benfica, Inter, ja han är högaktuell. Den här säsongen gjorde han sina två första mål i Allsvenskan och sitt första mål i U21-landslaget. Hans styrkor, otrolig speluppfattning, hög fart, tydligt flow med en bländande teknik utöver det vanliga. Var redo. Rasmus Bergvall, den yngsta av de tre. 08 spelar som högerback och mittback i BP P17. Den här veckan ska han också träna med P15-landslaget. Hans styrkor, jo han kan försvara, han är stor för sin ålder. Han är snabb och han har väldigt bra teknik. Såklart, låt mig presentera dagens målvakt, Filip Sidklev. En av Allsvenskans bästa målvakter, han spelar BP:s A-lag. Låt oss sätta igång och träna. Vet ni vad, nu kör vi. Varmt välkomna. Ja, få igång fötterna och börja röra på er. Min ork. Kondisen måste jobbas. Bra, bra. Lite varmare. Någon minut till och sen stretchar vi och sen kör vi igång. Alltså, du måste upp med benet. Du ska inte ligga så här. Du ska ligga 90 grader här. 90 grader. Där ja, där ja. Precis. Och sen går ner. Nej, men här går det. Jag är makt. Kolla hur stolt han är. Yoga varje måndag. 07:30. Okej, boys. Kom igen och gå in här. Nu kommer vi köra lite uppvärmningsövning här. Vi kommer köra något som heter Head Up Ball Control 3 Players. Alla spelare kommer ha varsin färg. Lukas, du har röd. Theo, du har blå och Rasmus har grön. Vi kommer jobba i 60 sekunder, det vill säga en minut. Ja, jag står på övningen. Här är gamla redo. Värm upp. Jag trycker på start now. Vi ser om håller tempot. Jag är med i nästa filen här. Där ja, bra, bra, bra. Kom igen, kom igen. Upp med blicken. Vrid på huvudet, vrid på huvudet, vrid på huvudet. Snabbare, snabbare. Så ja, härligt. Där ja, underbart. Bra Theo. Bra Rasmus. Strålande Lukas, underbart. Upp med blicken hela tiden. Ja, kom igen Musse. Där ja, bra, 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 bra Lukas. Aj, aj, aj. Ja, kom igen Theo, det gör ingen. Ny boll, ny boll. Bra, bollen vid fötterna, bollen vid fötterna. Upp med blicken. Kom igen. 20 sekunder kvar. Kom igen nu, kom igen nu. Upp med blicken. Fortsätt, håll samma fina tempo. Kom igen, samma fina tempo. Inte någon chalant i vändningarna. Bollen in till fötterna. Orka jobba, kom igen, kom igen. Ja, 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 kom igen. Ja. Så ja, mycket bra. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Där ja, underbart vi vilar. Ja, vi kommer köra två, vi skiter och tävlar här. Men däremot kommer vi köra två saker. Utan nummer ett så kommer vi runda med insidan av fötterna. Så vi hela tiden jobbar med insidan av fötterna. Nästa vi kör, då ska vi jobba med utsidan hela tiden. Okej, okay? Vi jobbar med utsidan hela tiden. Ser ni? Så att, okej, okay, men vi börjar med insidan. 3, 2, 1, kör! Kör, kom igen. Ja, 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 kom igen. Där ja, bara insidan av fötterna. Så ja, underbart. Bra Rasmus. Underbart. Bra Lukas. Kom igen Theo. Där ja. Bra, bra, bra. Upp med blicken. Bra Theo. Underbart. Så ja, vi fortsätter. Upp med blicken hela tiden. Ögon i nacken här. Där har vi den där. Kom igen, kom igen. Bra Lukas. Underbart, bort. Bra Rasmus. Där ja. Bollen inte på kroppen hela tiden. Tappa inte bollen. Tappa inte fokus. 20 sekunder kvar. Upp med blicken. Kom igen. Ja. Lär känna bröderna Bergvall. Theo Bergvall. Vart och när är du född? Ja, jag är född i Stockholm. År 2004. Vad är ditt första fotbollsminne? När jag kom till BP, tror jag. Runt 7-8 års ålder. Sprang runt på Knatteskolan. Kommer du ihåg din första fotbollströja du köpte? Nej. Eller, alltså jag kommer ihåg liksom på senare år. Liksom, men jag vet inte riktigt första, men jag kommer ihåg att jag... Har du haft någon annan passion för någon annan sport när du var yngre? Nej. Alltid varit fotboll. Inte någon tennis eller så här? Nej. Okej, okej. Vad skulle du ge för råd till ungdomar för att kunna lyckas i fotbollen? Träna, träna, träna. Alltså,
är du liksom, är ni lediga, ut med bollen, liksom jobba med bollen, ut och spring liksom, och bara alltid ligga i istället för att hålla på med liksom spela spel på telefonen eller på liksom så här konsoler och så. Bara håll på med bollen så mycket ni kan. Det kommer gynna er verkligen. Jag vet att det är många ungdomar som ändå på något sätt har lite svårt att ta sig ut och träna själv. Vad skulle du säga idealiska träningsschemat? Om man är kanske 10-15, hur många gånger i veckan tycker du man ska träna? Ska man köra utöver träning med laget? Om man vill nå eliten liksom? Ja, alltså så länge ni känner att det inte går ut över träning med laget så absolut. Liksom, det behöver inte vara någon belastning. Det är bara hålla på med bollen, passa mot en vägg, dribbla runt koner. Det klarar alla av liksom. Och det är väldigt lättillgängligt också. Har du alltid velat vara ytterback? Nej, alltså jag har varit mer offensivt riktad. Avgjorde SM-finalen med 2 mål som vänsterytter när jag var 13, tror jag. Okej, saknar du inte? Skulle du kunna, du vet, Theo Berg var om 5 år, ytter? Nej, det är ganska långsamt, men absolut, jag tycker det är skitkul, men jag trivs också jättebra. Okej. Och målsättningen för din del? Djurgården nu. Hur många har du någon plan, kanske så här, favoritklubb du skulle vilja testa utanför Sverige? Alltid varit ett Arsenal-fans, det vore en dröm. Men det är långt bort också, men som du sa, ett mål kanske. Ett mål under ditt mål. Det är mycket scanning kanske. Ja, det är ju det handlar om. Scanna, scanna, scanna. Perceptionsträning. Och det är underbart det här. Det är en jättebra övning. Verkligen, superövning. Ja, fortsätt boys. Kom igen. 4, 3, 2, 1, vila. Bra killar, underbart. Fantastiskt bra uppvärmningsövning. Här ser man verkligen, för det blir lite perceptionsträning också. Vrida upp huvudet, vara med hela tiden och kika. Nu gjorde vi så här att första, då vände vi med insidan av fötterna hela tiden. Nu, andra gången vi ska göra, då kommer vi bara jobba med utsidan. Får bara gå förbi med utsidan. Okej, okay? Vi ska jobba med både höger och vänster fot. Kör, kom igen. Ja. Bara utsidan av fötterna jobbar vi. Kom igen Lukas. Ja, få upp fötterna. Så ja, där ja. Bra, bra. Bollen är inte i kroppen hela tiden. Kom igen, upp med blicken också. Bara. Man ser direkt att det är lite svårare här med utsidan. Vi fortsätter. Bra, både höger och vänster. Höger och vänster. Kom igen. Ja, ja. Mycket bra killar. Underbart. Bra Musse. Jobba med utsidan. 10 sekunder. Kom igen. Upp med blicken. Kom igen. Bra. Då är det så här att det man ska tänka på när man jobbar med utsidan, det är så här. Att vi får inte vara här uppe och jobba med utsidan, för då har vi ingen balans. Vi måste alltså gå ner, mjuka knäna och jobba här. Här jobbar vi. Här, där. Vi ser att vi går ner och är mjuk. Då kan vi trycka ifrån också. Jätteviktig grej när vi jobbar med utsidan av fötterna. Nu ska vi dessutom tävla på den här. Alltså, det vill säga, nu kommer man jobba med att man går fram och trycker till den färgen man har och sen upp på nästa. Och den som har flest tryck med foten, den vinner. Okej, vi klara? Kör! Upp med blicken. Kom igen Filip. Kom igen Fille. Där ja, bra Rasmus. Kom igen nu. Ja. Timpa, du ligger lite efter. Kom igen. 30 sekunder kvar. Kom igen. Bra. Kolla Filip. Bra. Jobba med blicken också. Där ja, kom igen. Där ja, bra Tim. Där klippte du några på raken. Kom igen. Ja. 20 sekunder kvar. Kom igen. Ja. Jag vill vinna. Ja, det är rätt. Vem vill vinna? Ja. Ruskigt seg på rött alltså. Mammas. Ja, kom igen. Låt dig kvar! Kom igen, Musse! 5, 4, 3, 2, 1, 0! Jag ändrar gamet. Här har vi då facit. Här har vi sporttouchen där vi har Tim. Han har 19 träffar. Filip Tidklev hade 24. Och tätt efter kom Musse på 23, så Fille vann. Wow! Bra. Målvakt, det är bra fotarbete, Fille. Lukas sa ju det, jag såg ju bättre ut än vad jag fick. Han snackade upp sig ganska mycket under. Jag pratar, Anna. Bra, då kommer vi göra så här. Vi kommer jobba med en passningsövning. Och vi kommer prata lite om passningsteknik. Att vi öppnar upp kroppen, vi böjer på det benet. Vi öppnar upp kroppen så vi har balans. Och så böjer vi där på nedre stöd i benet och sen trycker vi till. Kommer jobba med vänster, vi kommer jobba med höger. Där jag kliver in i bollen, spelar ner pass, höger fot. Där. Ja, kom igen. Där ja. Puss upp i mitten direkt. Där ja, tvinga utan i vinkel. Där ja, vänster Tim. Underbart, så ja, tvinga utan i vinkel. Där ja. Wow Tim. Ja, det är målvaktsboll. Ny boll. Det gör inget. Kom igen. Okej. Ja, du har lite hårda passningar. Okej. Okej, några små saker. Titta här. När vi passar bollen i det här läget. Det är lite som att man spelar rumpingis.
Bollen kommer, pang, pang, och sen lägger man ett upplägg för att den ska kunna smasha in den. Lite mer fart och inlevelse och bättre kvalitet vill jag se. Kom igen nu. Ja! Där ja, ur vinkel. Där ja. Där ja, bra, direkt. Ur vinkel. Ja, direkt. Ja, bra Theo. Löser det bra ja, ja. Theo. Härligt. Så ja. Ja, bra Lukas. Så ja. Där ja. Där ja, bra kvalitet nu. Bra Rasmus. Där ja, ur vinkel. Fille, kom igen. Sorry. Kom igen, inte i övningen. Fin passning. Där ja, underbart. Bra Lukas, underbart. Bra Tim, ja. Underbart. Nej, nej, nej. Vänster fot, Filip. När vi kommer med högen, då är vi jättefina. Då öppnar vi upp fint och kommer under och vi får en fin båge över motståndarna. Men vänstern, då är vi lite för stela. Vi kommer här och så blir vi lite så här. Var lite mjukare i kroppen och kom in. Samma teknik med vänster som med höger. Så när vi spelar ner den här, öppna upp den här, kom in i bollen. Och sen så tvättar vi den där. Så där ska den sitta alltid. Och vi måste ha mycket mjukare i kroppen. Okej, kom igen. Ja. Boll, Nicka. Vad touch. Filsy. Ja, mål. Filip. Där ja, Filip. Sätt den direkt. Där ja. Direkt, aj, direkt, direkt, Lukas. Nej, vänster, Tim. Aj, aj, aj. Va? Vad fan? Stanna upp kroppen, Musse. Här ser man verkligen hur viktigt det är att kunna använda bägge fötterna. Samma teknik som vi har med högerfoten. Det vill säga när vi kommer här, där. Samma teknik vill jag också ha med vänsterfoten. Att jag kommer där. Och det märker man att de är lite stelare och blir lite så här med vänsterfoten. För det är mycket högerfötter här. Men vi kämpar. Lukas Bergvall, född på Karolinska sjukhus 2006. Härligt Lukas. Kul att du förstår att du var med här på min kanal. Måste bara säga så här, bara en initiell fråga till dig. Bara, vad tycker du om Kisvaludis spel idag? Vad har han på toppen? Ja, absolut. Han har ju fotbollen i sig, men kanske börjar bli lite äldre. Hur mycket har han gett dig i sina år? Jag snackar mycket om han. Han har pratat mycket om dig, men han har ju gett dig enormt mycket fotbollsspelare. Absolut, absolut. Tränade mig i 4-5 år. Okay. Fick otroligt mycket erfarenheter. Och han din, vem var din första tränare, minns du? Du kanske var förälder och så på den tiden. Ja. Pappa? Ja, farsan var ju med som lagledare och lite tränare. Jag skulle säga att första fotbollsträningen var vi i Spånghallen med BP. Vem är din favorit fotbollsspelare? Den Pogba när han var som bäst. Oh. Absolut. Absolut. Juventus typ eller? Ja, Juventus. Ja, några matcher i United. Absolut. Ja, sen skulle jag säga, just nu har jag väl... Alltså, jag skulle inte säga att jag har någon absolut favoritspelare. Jag har inte varit så här jätte-Ronaldo eller jätte-Messi, men med de två är de bästa genom tiderna. Så är det ju. Så. Har du någon favorit mellan de två? Alltså, jag har inte haft någon riktig favorit. Jag har skiftat lite, ganska mycket. Cristiano känns du lite ja, det känns... Ja, absolut. Jag skulle säga Ronaldo. Ronaldo? Okej. Favoritklubb, det är United, är det? Ja. Man United. Djurgården. Du har provtränat där, har du det? Ja, det har jag. Två gånger. Hur var det då? Åka till en sån stad? Åkte till Manchester 2019. Tränade där. Sen åkte jag även tillbaka 2022, tror jag. Okej. Okay. Förra året. Man lär sig av det? Absolut, erfarenheter. Runt om för att se hur utländska klubbar jobbar i deras akademier och hur de har det. Och får även där på Carrington, deras hemmanläggning, se hur A-laget jobbar lite också, absolut. Mm. Vet du vem, jag tycker du liknar lite grann planen. Frenkie de Jong, har du fått höra det innan? Ja, jag har faktiskt fått höra det. Vad tycker du om han? För jag tycker du spelmässigt är rätt. Jag tycker han är helt otrolig faktiskt. I alla fall när hans tid i Ajax. Nu har han också klass, men ja, skulle framförallt, jag kommer ihåg speciell match. Jag vet inte om det var 2019 eller 2018 när Ajax mötte Real Madrid. Då var han galen. Otroliga, otroliga spelare. Bra killar, det räcker. Vi tar med konerna, tar vi lite vatten. Nu är det så här, nu kommer vi tävla lite. Vi kommer få 10 poäng om vi sätter den högt. Till höger eller vänster. Vi kommer få 5 poäng om man rullar in den. Man kan göra så här och så gör man mål där. Då har man fått 5, då får man 5 poäng. Okej, vi kommer skjuta 8 bollar var. Theo, du börjar. Jag tycker det borde finnas chicken moves om man bara lägger rullat. Det är helt rätt. Vi gör så här. Är det chicken race som man rullar i sakta sådär, då är det bara 2 poäng. Bara för att vi ska få till lite spänning i det här. Ni får plocka ut vad ni vill på stadion för 1000 spänn för den som vinner. Hej! Oh! Alltså, är det Pirlo Bergvall eller vad händer? Nej, 10 poäng.
Ja. Skämtar ni? Nej. Jag raktar den. Den gick här. Pang. Bra, varsinken där. Tappa inte fokus. Han har inte här mentala. Ja, det där är 5. Nej, det är 17 poäng. Vi har chickenskott. Ja, det är 5. Det är 22 poäng. Nej, 22 poäng. Känner du att du blev du orättvist behandlad? Ja, jag tycker. Varför då? Hur mycket var det du skulle ha? Du fick 22. Upp mot 40, va? Kissen säger att den här inte gick, alltså den gick ju under sen. Var det eller? Nej, jag vet inte fan, alltså, han snackar så mycket skit i nästan. Backa för fan, backa! Ah. Du kör dina Nej. Sista här! Nu börjar brorsorna bråka här. Ni ser, tävling, det är ganska vanligt då hos familjen Bergvall att de håller på och bråkar väldigt ofta om hemma när de tävlar och är hit och dit. Nu håller de på och tjafsar om var bollen ska ligga. Vi har inte ens hunnit till Lukas. Nu är det Musse, Rasmus Bergvall. Nej, akta fåglarna! Minuspoäng! Bosan, minuspoäng! Bosan 3 stjärnor. Det där måste vara minus. Ja, det är 5 poäng. Ja, det är synd, Lusse. Kom igen. Nej. Rasmus. Nej. Kom igen, Rasmus. Ja, så var bra allihopa, men... Rasmus Bergvall, hur är läget? Det är bra, jävligt bra. Det är bra. Kul att lägga med er hela dagen här. Jag tror inte alla vet vem du är riktigt. Skulle du bara presentera lite så här? Jag heter Rasmus Bergvall, jag är 08, född i Vallentuna. Och kom hit till Stockholm när jag var 5-6. Okej. Spelar i Brommapojkarna, PA17, nyligen uppflyttad här. Och jag spelar som högerback, mittback. Och det har vi snackat om lite grann. Ja. Du var först striker, högerback, mittback. Mm. Du är vald nu, du bestämde dig. Mm, jag tror det. Det känns som att det är bäst för mig, om jag ska vara helt ärlig. Haft en väldigt bra säsong här. Och vi säger så här, vad är ditt första fotbollsminne? Vad är det första du tänker på fotboll? Jag kommer ihåg när vi bodde i Vallentuna. Jag var typ 4 eller någonting. Då var jag på någon camp med IK Frej. Okej. Men ja, BP, jag var bara på en camp så jag spelade inte för dem. Nej. Året efter så flyttade vi till Stockholm och då började jag BP direkt. Så BP är första liksom? Mm. Favoritklubb? Liverpool. Alltså, okej, hur gör ni det hemma? Vi har Liverpool, Arsenal, United. Ja. Hur gör ni? Spelar man samtidigt. Vi kör ju trippelskärm om det är samtidigt. Men... Vilka argumenter också, eller? Alltså, möter de varandra? Är det Jidder då? Fan. Vem är din idol, din favoritfotbollsspelare? Liksom? Messi. Alltså, det måste det vara Messi. Alltså, om man tänker fotbollsmässigt, men på min position så kan jag väl tänka Alexander Arnold. Kanske inte så mycket defensivt, men hans offensiva klasser är ju... otroliga. Och sen kanske typ Walker på försvarsspelet och då. Ja, hela den biten. Ja. Du, nu är det BP. Mm. P17. Mm. Du har ett år framför det här. A-laget BP. Mm. Det är inte där ännu, du är ung på den här tiden. Mm. Men är det ett sikte liksom? Absolut. Det är väl ett mål som man har när man är spelare i ungdom. Speciellt i BP här. Mm. Så det är väl, men det kommer ju förhoppningsvis. Vad tycker du om Djurgården? Jag måste fråga dig. Du har ju brorsan som har gått från BP till Djurgården. Vad tycker du om Djurgården? Man vet aldrig. Men jag har alltid också varit Djurgårdsfan, hela familjen. Så det hade ju varit kul, men... Just nu fokuserar jag på BP. Fokus på BP. Hur är det? Sätter det inte lite press på dig ändå? Om du tänker så här, du är yngst. Du har Theo, Lukas, Djurgårds A-lag, ungdomslandslag. Och du är där. Absolut. Hur hanterar du det? Alltså, jag tänker inte jättemycket på det, om jag ska vara ärlig. Jag tänker mest på mig själv. Det är klart man blir lite så här, brorsorna är stora och kanske blir lite för stora förväntningar på mig. Mm. Men jag känner att jag fokuserar på mig själv. Och gör det grejer. Ja. Två frågor nu. Om 10 år, vad har vi i dig då? Alltså Liverpool är ju alltid, jag har alltid varit Liverpool-fan. Liverpool inte bara. Du ersätter ett trend efter annat av. Ja, så det hade varit en dröm. Kul. Annars tänker jag typ Real och sådär, cool klubb liksom. Bo i Spanien eller kanske Italien eller något. Nej! Power! Vänta bara, Kissa, vänta bara. Ribba in snart kommer. Ja, vad fan händer? Ta bara i hela tiden. Minuspoäng snart, eller? Vad fan händer?
Vad fan händer? Det här måste vara minus alltså. Det här måste vara minus. Oh. Det här måste vara minuspoäng här. Kom igen nu Timpa, du håller på att skjuta in den nu. Kom igen. Kan du oh. Nej. Men jag vill garva mig inte hur det springer. Oh. Allt över! Vad händer? In kvar. Nej. Okej, ja. Måste få någonting på den där. Oh. Nära skjuter ingen hare. Nej. Min var också så där. Jag fick det inte. Det är 5 poäng. Ja. Det är ingen chick. Nej, men var försökt. Jag inte. Vi kom igen. 5 poäng. Hur kan alltså? 5 poäng, 3 bollar skjutna, 5 kvar. Nej. Ja, 10 poäng, 15 poäng. En kvar. Lite högre. Nej. Nej. Jävla trist. Nej. Theo tar det. Oj, Theo leder. Hur känns det? Theo vinner. 22 och då 15. Många mitten. Många mitten. Ja, han körde några typ var det, 4-5 typ. Ja, en i ribban, en precis över ribban. Ja, det missade min satsen. Ja, ganska. Det är bättre än 0 i alla fall. Ja. Okej, hörni, det vore ju tragiskt om en 57-årig gammal gubbe kan vinna det här. Men nu ska ni få se på precision. Åh, det är så tråkigt. Nej, men... Men vad fan, vad dåligt. Jag kör med vänster nu. 2. 5 poäng. 2. Kom igen, det är ju luften innan. Det kan ju inte... Och sen går det över. Okej. Fan vad dåligt. Det är så tråkigt. Alltså det är så dåligt. Okej, första krysset. Jag är ju sämst alltså. Theo, vinnare, Bergvall. Theo Bergvall. Nu kommer vi köra lite volley. Gör man det på mål på 2 touch, då räknas bara 1 mål. Gör man mål på 1 touch, det vill säga volley, då får man 2 mål. Då kör man dubbelt. Det vi är lite osäkra på, det är Tims kvalitet på inläggen här. Alltså att det pratas lite om att det är lite sisådär, för vissa går ju där och där. Men det är bra att Tim får träna på det, men vi är lite osäkra på kvaliteten där. Är det jag? Bra Tim, och så ner med kroppen! Oj! Det här är galen alltså. Va? Djurgården ringer! Ja, you never know! 3, 2, 1, kör! Oh my god! Nej! 3, 2, 1, kör! Såja! Härligt! Bra boys! Fan vad kul det var att träna med er. Ja. Bara lite snabbt, vad tycker du om träningen idag då, Lukas? Bra träning från Kissen och dig. Bra övningar. Vilken var din favoritövning? Så här, bara snabbt. Avslut skulle jag säga. Avslut, var det volley med bollmaskin eller bara med... Alltså... Dina långbollar. Mina långbollar, de var bra nu va? De var klass. Du då Rasmus, vad tycker du? Ja, det var skitkul. Första gången så här inspelning så här. Det var askul. Var du lite... Alltså jag vet inte, du kanske var lite nervös för inspelning? Ja, första gången är väl alltid lite... Lite nervig? Ja. Kul. Du tycker du är lite mer van vid inspelningen. Vad tyckte du om dagens träning? Var det någon som imponerade på dig lite extra mycket? Ja, det var... Skitkul. Nej, det var bra. Jag vann ju skotttävling så jag måste väl ändå säga att det var roligt. Det känns som du vann det mesta då. Ja, men det brukar vara så. Nej. Brorsorna börjar gidra. Ja, ja, boys. Jag tänkte så här. Nu ska vi köra lite lek. Vi har vem av er tre, okej? Okay? Ni skriver varandras namn på tavlorna, gömmer för varandra och sen så visar ni upp det. Man ska skriva den ni tycker är det påståendet jag har här, okej? Okay? Ja. Är ni redo? Ja. Bra. Vem av er tre är mest teknisk på plan, fotbollsplanen? Rasmus, du var snabb där på ett av dem. Du är bestämd. 3, 2, 1. Vänder vi för kamerorna. Jag, Lukas. Lukas, Lukas. Ja, men alla ni håller med varandra. Den är solklar, eller? Ni tycker det? Nej, solklar inte, men... Mittfältare. Va? Okej. Den är ganska solklar faktiskt. Vem tycker ni är, grabbar, är snabbast? Vad menar du då? På... Nej, men jag skulle, när du tänker på, om du skulle lägga en pace rating på FIFA. Vem hade haft högst pace? Jag har ju. Då är det acceleration, maxfart. Jag är på FIFA. Den har du. Jag. 42 pace, jag 64. Nej, han har du. Nej, jag skojar. 79 då 80. 79 tror jag. 80. 80. 79, vem visar du? 79 är borta. Ja, 10 också. Ja, 3 Theo där. Okej. Vem skjuter hårdast? Ja, men vad fan. Okej, 3, 2, 1. Ja. Lukas, Theo. Oh, Theo, självförtroende där. Du tycker du skjuter hårdare än Lukas?
Ja, alltså jag skjuter inte bättre men hårdare tror jag. Nej, ja. Jag har ingen aning. Dock, jag måste säga den ribban han gjorde på träningen då. Ja. Alltså, den var hård. Dina, om man jämför våra frisparkar, du kör några sköna långbollar. Jag försökte inte skjuta hårt. Nej, det är bra grabbar, inte små jidder. Men hörni, vem är roligast? Jag tycker det har bäst humor. Så fan, han är bra, rolig kille. Snälla. 3, 2, 1. Ja. Vad står det? Rasmus. Vad står det? Ingen. Ingen. Jaha, tycker ingen är rolig. Nej, riktigt. Okej, okay, okay, då ska vi välja någon som var roligast humor. Vem ligger då? Jag skulle säga att det är ganska samma humor. Nej. Alltså. Och Theo tycker att han är rolig. Inte han i alla fall. Inte Theo? Nej. Nej. Varför då? Han är tråkig. Skriv ner er själva. Ja. Precis. Ja, bra konferens, gubbar. Bra konferens. Vi kör nästa hörni. Vi kör på. Vem är bäst på att dansa? Vem har bäst dance? Har någon det eller? Det känns som, vi får inte vara gammal. Det känns som det är lite... Han där borta är så dålig. Ja, Theo har längst borta. Alltså, ingen är bra. Nej. Alltså, jag är rätt okej, men... Morsan har sagt att Nusse är bra, så då kan han få den. Ja. Är det jag? Rasse. Ja, Rasmus. Okej, hörni. Vem är bäst på FIFA? Jag spelar överlägset minst. Okay. Jag har ett liv, alltså. De andra har inte det. Vad är det där för pil? Theo. Ja, Theo är bäst. Ja, det är bra. Har du spelat för champs eller någonting? Ja. Han brukar gå 8-12. Okay. 14, va? Det är inte det bästa. 14-16. Jag kör 11. Han brukar gå 14. Vem sover mest? Alltså, menar du om man får sova ut? Eller, jag menar, vem vill sova oftast längst? Jag menar, jag sover morgon till 11. Liksom. Alltså, det räknas liksom om man sover på dagen och sådär. Rasmus, Theo, okej. Okay. Theo, ja. Men dagen räknas också. Det är... Jag sover på dagen. Jag undrar som är minst, alltså. Du kan ju inte somna. Vem skulle ni säga är föräldrarnas favorit? Så här lite, oh. Man tar hand om lite extra lite grann. Lilla, stora. Det där är... Aldrig! Får se. Lukas, Rasmus. Du får Theo avgöra här. 100%. Rasmus. Nej. Vad tycker du Theo? Du som är lite utanför den här konflikten. Men det blir yngst. Men titta på. Det blir väl det är lite automatiskt yngst liksom. Så ja, yngst blir lite mammas lilla liksom. Mammas ja. Lilla. Vem tar längst tid på att göra sig i ordning liksom? Ja. Innan man ska dra till match liksom. Frilla måste sitta. Ja, alltså det... Ja, jag tycker faktiskt det här. Jag tycker Theo. Ja, absolut. Ja. Tio. Alltså han onödig. Jag är väl minst tidsoptimist också, så jag... Okej. Farsan är ju sämst. Jag var där en timme innan. Ja, men han är så här, när han inte har bråttom, då är han skitseg. Men när han har bråttom, då jävlar. Vem är duktigast i skolan? Nu går det, men när du gick... Ja, Prime. Vem är så här? Alltså... Lukas. Men, okej, vänta. Okej. Lukas. Men... Det börjar gå neråt här borta. Det börjar gå neråt? Ja, men det är väl... Alltså, det är shot fire mellan de här två brorsorna. Theo och Lukas. Det är inte så konstigt. Om vi skulle säga, vem tillbringar mest tid på sin lur? Ja. Vem spenderar, vem scrollar TikTok och Instagram? Va? Lukas. Du har mest lur, vi har mest spel. Du har mest lur. Det är blank. Ja, Lukas får en. Vilken app kör på mest? Vad är fan vad som mycket TikTok. Jag behöver ta bort TikTok. Ja, det är TikTok. Livsfarligt. Du får ju följa sportar i alla fall. Det är bra. Valkollen. Dags för valkoll med bröderna Bergvall. Jag tänker visa lite ögonblick. Kan ni prata om hur ni kände när det hände liksom? Hur ni mådde då och berätta lite känslorna. Ni börjar med den här Theo och Lukas. Hur kändes det? Signa för Djurgården. En otrolig känsla att få signa för klubben som man alltid har tyckt om och drömt om att få spela om. Så spela för, så otrolig känsla. Theo? Ja, fantastiskt. Svårt att beskriva. Men som Lukas är inne på, ändå klubben som är närmast våra hjärtan. Så att det kändes väldigt, var det någon sorts lite ledsnad kanske vid Lena BP ändå? Såklart, absolut. Ja, lite. Klubben som utbildat den i alla år och klubben som man har spelat i hela sitt liv. Absolut, men... Ett nytt spår för oss och nya steg, så kändes bra. Rasmus, det är ett klipp till dig. Kommer vi dra lite TV här. Det är rätt svårt att ta sig lite information på det på internet. Men det här fick jag upp på din Instagram. Ja. Det var ju i Holland där du presterade. Mm. Då var du striker. Ja. Berätta nu, vad hände sen dess? Liksom? Du var striker, när du blivit högerback. Det var ju nästan min primetime där. När jag var 4 år sedan typ. Mm. Då var jag ju striker. Men sen fick vi nya tränare. Så fick jag spela ytter, vilket jag inte gillade jättemycket. Så då testade jag att gå ner på ytterbacken, högerback. Vilket har
ja, varit ett väldigt stort och bra steg för mig. Mm. Och jag känner att jag har utvecklats på den positionen. Men det känns riktigt bra för mig. Bara en liten så här, intressefråga. Nu när vi kör den här leken innan var det ju mycket ni skämtar med varandra. Men såklart är ni ju bröder och bröder måste ju alltid stötta varandra. Till exempel Rasmus här, yngsta lillebrorsan. Hur stöttar ni han Theo och Lukas på ert sätt? Snackar ni mycket om fotbollen med han eller liksom ger han tips hur han ska göra? Eller sker det bara naturligt? Alltså jag skulle säga att det finns alltid liksom om man vill prata om någonting. För vi har väl lite mer erfarenhet skulle jag säga. Generellt sen så har jag också ibland... Brukar fråga hur det har gått. Du brukar skicka till mig på Snap. Brukar fråga hur matchen har gått och vilken position de brukar lite. Olika positioner. Lätt mittfältare i någon match här känns det jätteroligt. Okay. Ytterback framförallt senaste säsongen. Så det är väl det man kan liksom ändå. Trots att man har mycket själv så ändå kunna hjälpa lite. Och om det är någonting som man pratar om eller någonting som vi och Theo har erfarenhet som jag sa tidigare så finns vi liksom där. Du då Theo, hur känner du? Nej men just nu när jag klivit ner på ytterback så är det bara liksom att om du har några frågor eller någonting liksom och sen att just att inte liksom stressa igenom liksom, ta det i sin egen takt. Här Theo, vi har ett ögonblick till dig då. Mm. Den här var jag faktiskt jag som filmade där på din allsvenska debut. Ja. Det måste nog kännas, du vet, kliva in i allsvenskan i år. Ja. Hur känner du där då? Alltså man har inte tänkt så jättemycket men det var ju kul att hoppa in liksom. Mm. Var du nervös? Okay. Nej, alltså det var ju så avspänt läge i matchen så att det var inte liksom. Direkt, liksom. Ja, det var inte, men det var stort, det var kul. Lukas, jag har ett ögonblick till dig här. Det här är någonting som hände några veckors månader, en vecka sedan. Ja, stämmer. U21 målet här. Ja. Vad tycker du om den liksom? Hur kändes det? För det är ändå landslaget nu, U21, det är näst intill A-landslaget att göra mål. Ja, otrolig känsla. Fick ju sent inkallad och fick göra min debut i första matchen mot Moldavien hemma. Och fick göra mål. Otrolig känsla. Nu är du kallad igen. Ja. Vad är det för mål i nästa samling nu? Nej men fortsätta på det spåret. Känns som jag fick en bra samling. Det behöver inte vara att man behöver spela jättemycket utan bara försöka komma in i det mer och mer och träna på bra och så får vi se hur det går. Ni som är proffs ändå, jag måste känna, du kanske har lite erfarenhet. Och alla ni också, men det här med att landslaget, ungdomslandslag och sen träning med lag. Hur är atmosfärskillnaden där? Är det liksom ändå någon sorts liksom, alltså känns det samma sak att gå till ungdomslandslaget som att köra i klubblaget? Nej, alltså man känner sig inte lika liksom. Nej. Bekväm och sådär. Det är ju nya coacher, nya folk runt omkring, nya lagkamrater så att det är ju lite annorlunda. Om man vill liksom på något sätt visa på nytt vad man går för. Nice. Ja, jag skulle säga att det är ju, du ska få ihop ett lag på bara några träningar och sen spela match. Spelare kommer från jättemånga olika lag. Ja, det var det klart. Tack till Bergvallbröderna såklart och familjen som kom hit och tränade och blev intervjuade. Verkligen grymma allihopa, vi kommer alla följa deras resa framåt. Tack även till Peter Kishvaludi som var med och tränade laget på bästa möjliga sätt. Och såklart tack till Stadium som gjorde allt det här möjligt. Västarna, bollarna, vattenflaskorna, Bosön, de har löst allt. Tack så jättemycket till Stadium, den här videon skulle inte kunna göras utan er. Tack så jättemycket. Utöver det vill jag också tacka mitt team, alla kameramännen, alla som har jobbat på det här, ni är grymma. Ja, nu är jag trött och glöm inte att följa Sportage förresten. Det måste du göra. Glöm inte att följa Sportage, jag ses med en ny video. Vamo!